spännande 4x10 km. Har Gunde Svan nu krafter kvar att köra upp de två där framme? Det är inte långt kvar nu. Vi ska strax ha italienaren och norrmannen här inne i skidstadion. Jag undrar om inte Finland i det här läget är borta ur bilden. Det verkar som om Herkulen inte kan följa Svans enorma åkning just nu. Men jag tror att Gunde kan få det svårt ändå mot italienaren och norrmannen. Här är de inne med italienaren först in i stadion. Och norrmannen Hacke här. Det blir i alla fall medalj för Italien. Nu ska vi se hur mycket som skiljer där borta. Där har det Gunde Svan i bild och han ser nu inte allt för långt det framför sig. De två andra. Där har ni italienaren och där har ni Owe Aundli. De är precis lika de där två, även om nu italienaren är något före och så kommer Svan då, men han är väl för långt efter för att kunna göra någonting i det här läget tror jag. Han är 150 meter efter Gunde Svan och jag tror att det är för mycket för honom. Det ska vila till fantomkrafter som plötsligt kommer in i Svans kropp om man ska ha någonting med guldfighten att göra. Jag tror inte han kan klara det här för att det skiljer nu 14 sekunder mellan tätet och Gunde Svan. Jag vet fortfarande inte om det finns någon bild hemma i Sverige eller inte. Ni har fått bild nu. Så bra, då får ni vara med om upplösningen av detta också då. Ska det bli Italien eller ska det bli Norge som blir världsmästare i stafett idag? Ja, det verkar som Gunde inte... Han får svårt här. Han har inte tagit någonting här nu på sista kilometer. Nej, det är nog som vi befarade. Att det blir för jobbigt för Gunde i början. När han skulle jaga i kapp de två där framme. Strax får vi se då italienaren eller är det norrmannen eller är det bänken som kommer. Vi vet inte än. Där är italienaren och där är norrmannen. Och nu läggs taktiken upp för slutfasen av loppet. Och strax ska vi se Gunde också. Var är han? Han ska komma i vänsterkant upp i hörnet. Ja. Där är han. Men nu är Gunde trött. Ja, där är det. Kört. Han är nu 14 sekunder efter. Och jag kan väl inte tänka mig att Gunde i det här läget ska kunna klara dem där framme. Och det här är den största sensationen i längdåkningens historia om italienaren kommer först. Över mållinjen, ja. Men nu går han upp till sidan om planer. Och lägger sig där i innerspår. Och är väl kanske den av de två nu som är piggast. Och det är mycket som talar för att det är Norge som kommer att vinna i det här läget. Audi före italienaren. Och så där bakom någonstans 12-13 sekunder efter finns Gunde Svan. Och nu sticker Audi. Han sticker ifrån. Det är avgjort. Nu är det klart. Det är avgjort. Norge kommer att bli världsmästare på stafett 4x10 km. Italienaren sackar efter. Har inte en chans i spurten mot norrmannen. Och nu är det inte långt kvar att köra. Det är inte mer än 1,5 minuts körning kvar. Ner till mål. Och norrmannen rycker våldsamt här, det är helt klart. Norge kommer att vinna alltså. Arild Monsen, Paul Gunnar Mikkelstrass, Thor Håkon Holte och Owe Aundli kommer att bli världsmästare idag i stafett. Blir italienarna tvåa? Är italienaren trött? Har Gunde en chans mot italienaren? Det är frågan också vi ställer oss. Var är Gunde? Vi har inte sett honom på en stund. Där är italienaren. Var är Gunde? Han är allt för långt efter. Han kommer inte att klara detta. Nu ska Owe Aundli strax upp på den där röda bron. Och sen så är det bara 50-60 sekunder körning kvar ner till det hägrande målet för norrmannen. Och den norska hejaklacken skriker nu fanatiskt inne på skidstadion. Och massor av norska vimplar och flaggor höjs mot skyn. Norge vinner idag. Lite överraskande. De förlorade igår. Mycket överraskande. Owe Aundli, bara 40 sekunders kvar nu till målet. Har legat avvaktande bakom italienaren sista 4-5 kilometerna. Och hade krafter kvar och stack när det var 1 kilometer kvar. Bara ifrån italienaren. I tog var han ifrån. Fick 10 meters lucka och nu har han bara 200 meter kvar. Owe Aundli, det blir guld alltså för Norge i stafetten. Och silver, mycket överraskande. För Italien. Italien är 50 meter efter. Och ytterligare 150 meter efter kommer Gunde Svan. Vi säger grattis alltså till Owe Aundli. Norge vinner stafetten precis som man gjorde i Oslo för 3 år sedan. Norge är mål där.
Och Italien, en präktig sensation. Italien kniper silvermedaljen. Man gör det där. Och då har Gunde Svan 100 meter kvar att köra. Gunde som har gjort ett enormt fint lopp. Men han blev för trött på att ta upp dem framförvarande och orkade inte riktigt mot mål. Men han tar ändå bronset för Sverige och han gör det där. Och Finland blir då fyra. En mycket trött Kari Härkönen kommer här borta på upploppet och har då 100 meter kvar att köra. Ja, det är så när man går ut så långt bak som Gunde och Härkönen gjorde här, och så man får gå väldigt hårt från början. Då blir man stum sen på slutet och har liksom inte så mycket att ge när det drar ihop sig. Det har vi fått bekräftat här idag. Där är finländaren i mål. Jaha, där ser man. Norge vinner alltså. Det trodde vi nog inte riktigt. Nej, det trodde vi inte alls. Utan vi trodde väl att det skulle stå här mellan Finland och Sverige. Och sen var vi ju, garderar vi för Italien här. Och då hissas Ove Anvi utav lyckliga lagkamrater. Världsmästarna heter alltså Aril Monsen, Paul Gunnar Mikkelstrass, Thor Håkon Holte och Ove Avni. Och Mikkelstrass och Avni blev ju också världsmästare i Oslo för 3 år sedan. De man delade guldet med Sovjetunionen den gången. Och här kommer Schweiz och är femte nation. Slår alltså Sovjetunionen, schweizarna. Andy Grünenfelder har åkt förbi Sovjet på sista sträckan. Ingen ryss ännu inne på upploppet som ni ser. Han kommer först där borta. Och italienarna var ju trea i stafetten i Oslo 66 bland annat. Så de har ju tidigare stafettmedalj, men inte av den här valören. Och Sveriges insats, vad ska vi säga om den? Vi ska inte vänta oss mer än brons med tanke på vad som hände på tredje sträckan. Och...